I bibelskolan så fanns det en lärare, han hette Coco. Eller han hette något annat, men han kallades Coco. Och Coco sa till mig en dag: Carl, nothing gives you joy except the presence of God. Och det ligger någonting i det. Det mest djupa som finns, det mest fantastiska som finns, det är Gud, hans närvaro. Så förbi den atmosfär när vi går in i nästa del av mötet. Jag ska presentera en vän som heter James Talbot. En stor applåd för James, tycker jag. Jag vet inte vad han har på sig, men säg inte det högt. Yes. Ska vi be för honom? Vi är karismatiskt kristna. Innebär att vi sträcker ut våra händer. Och så bara välsignar vi honom. Låter det bra? Bra med kanonerna. Kör vi. I'm going to pray for you, just so you know. So they're loading the candles. So come, Holy Spirit, and fill him right now. I thank you, Father, for James. I thank you, Father, for what you are going to do in him right now and through him in this place. Holy Spirit, I ask you to increase in his life. I bless his family, I bless his wife. Holy Spirit, come and speak to him and anoint him. In the name of Jesus we pray. And all the people of God said, Amen. Amen. Faint. Can you say faint? Faint? Faint. Almost. I tried. Yeah, good. Okay, take it away. De vet inte vad det betyder. Visst är det sjukt? Så det var i London och stan i våras och så snackade vi så här. Och så var are you good, Carl? You good? Yeah. Means no, yes or no. You mess with us. I mess with you, yeah. So, you may have noticed du kanske märker that something is slightly out of the ordinary. Att någonting är lite udda just nu. No, I just wanted Callum to say something for 10 seconds. Okay. Shall I say something? No, not at all. You've broken it. It's fine. Okay. It's fine. Why do I wear goggles? Why do I wear these goggles? Varför har jag på mig dessa glasögon? What point? Vad är meningen med dessa glasögon? Is it something deep and significant? Är det något djupt signifikant? Något speciellt? Is it just that I was told I was going to Sweden and so I had to dress appropriately? Är det för att de sa att jag skulle åka till Sverige så jag var tvungen att klä mig som en svensk? It's the first one. Det är det första. Everything that I experience with these on is orange. Allting jag upplever med dessa glasögon på är orange. It doesn't matter if I try and hide behind something and look at it. Det strunt samma om jag gömmer bakom någonting. It doesn't matter if I close my eyes and wish it wasn't. Det strunt samma om jag blundar och önskar att det inte var orange. It doesn't matter if I try just squinting a little. Squinting. Try it. Okej, det är strunt samma om man kisar. Squinting. It doesn't matter if I try and look in a different way. Det är strunt samma om jag kollar en annan vinkel. Everything, allting that I experience som jag upplever is orange. är orange. Everything that we experience comes through a lens. Allting du och jag upplever ser vi genom ett par linser, ett par glasögon. It's based on our experiences. Och det byggs på våra erfarenheter. It's based on what we've learned about ourselves. Det baseras på vad vi lärt oss om oss själva. Let me give you a silly example. Låt mig ge ett töntigt exempel. I'm going to take Kalla's face. Han ska ta mitt ansikte nu tydligen. Now, imagine that my lens is joy. Föreställ dig nu att min lins, mina glasögon alltså, är glädje. I look at Kalla's face and it brings me joy. Jag kollar på Kalles ansikte och det ger mig glädje. I smile. It's good for me. Jag ler. Det är bra för mig att kolla på Kalle. Amen. Yes. Genombrott.
Vad menar du? Imagine that my lens is disappointment. Föreställ dig att mina linser, de glasögon jag har, är besvikelse. And I look at Calle's face. Och jag kollar på Kalle. It's not as good as it was. Tack. Det är inte lika bra som det en gång var. Imagine that my lens is anger. Föreställ dig att den lins, de glasögon jag har, det är ilska. Or jealousy. Eller avundsjuka. And I look at his face. Och jag kollar på hans ansikte. It makes me want to hit it because I want it. Och jag vill... You want my face? I want it. Okej, han vill I'm slå so mig i jealous. ansiktet. Han är så avundsjuk så han vill slå mig. Ja. Everything that we experience Allting som vi upplever comes through a lens of some sort. ser vi genom någon sorts lins. I have a 4-year-old son. Jag har en 4-årig son. He's called Ewan. Han är kallad Euro någonting. And I've done lots of things in life, but the first couple of weeks of having a child Jag har gjort många saker i mitt liv. Men den första veckan när jag hade mitt barn was the most demanding of my life. var den mest krävande tiden i hela mitt liv. And whilst I was in that, Och när jag var i denna period everything was a disaster. så var allting en katastrof. He cried. It was a disaster. Bebisen grät. Det var fan fruktansvärt. He needed a nappy change. It was a disaster. Han behövde byta blöja och det var verkligen fruktansvärt. I looked at other parents with more children. Och jag kollade på andra föräldrar med ännu fler barn. And I thought, why would you do this to yourself? Och tänkte, varför gör du så här mot dig själv? How could you go through that again? Varför ska jag få ännu fler barn? Fattar du inte? If I had stayed there, Om jag hade stannat där, if I had held that lens haft kvar dessa linser, dessa glasögon and not let go of it, och inte släppt taget om dem, I wouldn't get to enjoy my daughter, who is now 1 year old. då skulle inte jag få med och njuta av min dotter som är 1 år gammal. We've got to understand that there are unhealthy lenses and there are healthy lenses. Vi måste förstå att det finns ohälsosamma linser och glasögon. Det finns det hälsosamma linser och glasögon. And what I want to talk about tonight is this. Och vad jag vill prata mer om ikväll är detta. It's about gaining godly perspective. Det handlar om att få ett Guds rikes perspektiv. Guds perspektiv. You see, with these on, Med de här glasögonen på I can see you clearly. så ser jag klart och tydligt. I can see the truth of what you look like. You're not orange anymore. Jag kan se hur du verkligen ser ut. Du är inte orange längre. We can interact in a healthy way. Och vi kan interagera. Vi kan umgås med varandra på ett hälsosamt sätt. Our lenses are... It's another way of talking about what influences us. Våra glasögon och linser, det är ett annat sätt att tala om vad som påverkar oss. And what God reveals through the Bible is that there are 3 negative influences in the world. Och vad Gud uppenbarar, eller vad ska jag 3 negative influences. att det finns 3 negativa influenser i våra liv. And it's described in this way. It talks about the world, Talar om världen, ett system, about the flesh, om köttet and about the devil. och djävulen. And these are 3 possible influences for us that are negative. Och dessa 3 är 3 negativa influenser i våra liv. And then there's God, Och sen finns det Gud who can influence us. som kan påverka dig. So the thing is that there is no neutral ground. Grejen med våra liv är att det finns ingen neutral mark. Vi är alltid påverkade av någonting. We are relational beings. Vi är relationella varelser. The way that we interact with one another is always teaching us something. När vi umgås med varandra på sätt vi interagerar så lär vi oss alltid någonting om oss själva. And what I want to say to you tonight is that the best possible influence you can have Och det vill säga till dig ikväll att den bästa influensen, det som kan påverka dig bra på ett positivt sätt, det är is the perspective of Jesus. Jesus perspektiv. Att ha Jesus glasögon.
Jesus' view of the world was amazing. Jesus syn på världen var fantastisk. And there are so many different ways that this can impact us. Det finns flera sätt som detta kan påverka oss på. That if I talked about them all, you would get bored, so I won't. Så jag kommer inte nämna alla exempel, alla varianter. So I'm just going to give you a couple of examples of what this looks like. Men jag kommer ge några exempel på hur detta kan se ut. So let's think about, for example, the lenses that we look at ourselves, our identity. Låt oss kolla på den lins som vi har när vi kollar på oss själva. När du kollar på just dig. Because the negative influences in our life would want to tell us lies. För de negativa influenserna i våra liv vill sprida lögner till oss. They would want to say that I am insignificant. Att jag inte är betydelsefull. That I am worthless. Att jag är värdelös. That I am useless. Att jag är helt obrukbar och helt meningslös. Those are lies. Det är lögner. The biggest revelation of God that Jesus gave in his life. Den största uppenbarelsen som Jesus gav was of God being a father. Var om Gud som en far, som pappa. Not just an unknowable force in the sky. Inte bara som en oigenkännlig kraft någonstans långt borta. But a perfect and loving dad. Utan som en perfekt och kärleksfull farsa. This was revolutionary to the people who heard it first. Det var revolutionerande för de människor som hörde det först. It was a way of relating to God that they had never heard before. Och det var ett sätt att se på Gud som de aldrig hört om tidigare. When Jesus taught his disciples to pray, när Jesus lärde sina lärjungar att be, he opens it like this. Så börjar han så här. Our Father. Vår Fader. Our Father. Vår Fader. I have a great dad. Jag har en fantastisk pappa. In many ways, he's brilliant. På många sätt är han helt fantastisk. He does things for me all the time. Han gör saker för mig hela tiden. He's still teaching me things. Han undervisar och lär mig saker. Helping me. Han hjälper mig. And I know that the way that he shows his love, och jag vet att på sättet som han visar mig sin kärlek, is through acts of service, doing things for me. är genom att betjäna mig genom handlingar. But he's never said, I love you. Han har aldrig sagt, jag älskar dig. Now, I understand all sorts of reasons why that's the case. Once again. I understand why he does that. Och jag vet varför han gör så. I know about things that have happened in his past that might make that hard. Jag vet saker som har hänt i min farsas liv tidigare som kan göra det, som har påverkat honom. But what does that teach me about God the Father? Men vad lär mig det om Gud Fader, vår Fader? It would teach me that he will do things for me, but he's not really interested in me. Det påverkar mig som att han vill göra saker för mig, men han är inte så jätteintresserad av mig. It would teach me that I am uncertain of things. Det skulle påverka mig att jag skulle vara osäker om vissa saker. Through prayer. Genom bön. Through God showing me who he is. Genom att Gud visar mig vem han är. I have come to an understanding. Så jag har kommit till en förståelse. And I am continuing to learn. Och jag fortsätter att lära mig. The way that God the Father loves me. Sättet som Gud älskar mig på. And that sets who I am. Och det bestämmer vem jag är. Because when I'm in relationship with him, för när jag är i en relation med Fadern, he doesn't let me lie about myself. Så vill han tillåter oss inte att ljuga om oss själva. He won't let me get away with it. He won't let me get away with it. Han låter oss inte, han vill inte tillåta oss att ljuga om oss själva. Yeah. Godly perspective matters because of who you are. Vi måste ha ett Guds rikets perspektiv. Vi måste se på oss själva så som Gud ser på oss. Let's think about a different one. Let's think about
the area of protection. Låt oss tänka på området av beskydd. Now, if you're not sure whether or not you're safe, you're going to use different things to protect yourself. Om du inte just nu känner dig helt trygg, så kommer du på olika sätt försöka göra så att du känner dig trygg. It could be that you get really easily offended. Det kan vara att du väldigt lätt blir kränkt, svenskt kränkt. Yeah, it's, kind of just touches me. I can't believe it. Kalle rörde mig. Jag rörde honom och blev jättearg. På skoj. Easily offended. What about people pleasing? Att man vill... man är människokännare, ögonkännare. Yeah? Yeah, got it. Yeah, that's good. Yeah. People pleasing. So, in order to avoid conflict, to keep myself safe, I'll make you happy. Så för att undvika att stå i konflikt med människor så gör man allt för att personer ska vara glada. What about withdrawing? Att man drar sig tillbaka. I'm really bad at that. Jag är väldigt dålig på det, ska jag erkänna. My wife and I have a joke about this with me. Min fru och jag brukar skämta om mig. Because laughter is a good way to overcome this. Och för skratt är ett väldigt bra sätt att överkomma detta. But we call this my wounded puppy routine. Vi kallar detta min skadade valprutin. I feel sorry for myself. Jag tycker synd om mig själv. And so I withdraw. Så jag drar mig tillbaka. Like a wounded puppy. Som en liten skadad valp. That's not true about me. Nej, det är inte sant om mig. But it's a way that I can protect myself. Men det är ett sätt som jag kan skydda mig själv. Because I don't want to face the thing that I'm meant to face. För jag vill inte möta ansikte mot ansikte mina problem. But you see, the thing is that God reveals through Jesus who his Father is. Genom Jesus uppenbarar Fadern vem han är. This is what God is like. Så här är Gud. Kolla på Jesus. He talks about him being the good shepherd. Han talar som den gode herden. The good shepherd lays down his life for the sheep. Den gode herden ger sitt liv för fåren. Jesus goes to such lengths to protect those he loves. Jesus går så långt så att genom att beskydda dem han älskar så dör han för dem han älskar. That he would rather die than let something happen to them. Han dör hellre än att låta någonting hända dem han älskar. So we think about identity. Så när vi tänker på identitet, We think about protection. vi tänker på beskydd. And just one other example. What about Ett annat exempel. provision? Provision. Att man har det man behöver. You see, the influences that are coming in from outside Influenser som kommer utifrån are all feeding you this lie. matar dig med denna lögn. In some way, you are lacking something. Att du på något sätt saknar någonting. Do you know that every advert you watch on TV, Vet du att varje reklamsnutt du ser på TV, every advert you see in a magazine or a newspaper, alla reklamgrejer du ser i olika tidningar, the adverts that you see on the internet, alla reklamgrejer du ser på internet, they are trying to convince you of one thing. de försöker påverka dig med en sak. That your life will not be good or okay Att ditt liv inte kommer vara bra eller okej until you get this. förrän du har köpt detta eller skaffat detta. And it leads to I need to's. Och det leder dig till att jag behöver. I need to have that gadget. Jag behöver den där nya teknikprylen. I need to have gain those marks in school. Jag behöver få de här betygen i skolan. I need that person to be my friend. Jag behöver att den där personen där borta, att han ska bli min vän. And there is nothing wrong in gadgets or friends or good marks in school. Och det är ingenting dåligt med bra betyg, vänner och nya prylar, all right? But when we make that our goal and our focus, Men när det blir fokuset i våra liv, and we take our eyes off God, och vi tar bort våra ögon från Gud och fäster oss vår blick på annat, all of a sudden we're being led away helt plötsligt så leds vi bort från Gud. From the place where we find a life that's totally fulfilled in God. Från den plats där vi är helt uppfyllda av Gud.
when Jesus teaches on how well God provides for us, När Jesus undervisar om hur väl Gud förser åt för oss, he talks about not worrying about it. så talar han om att vi inte ska oroa oss för någonting. He says, do not worry. Oroa dig inte. Do not worry about the clothes that you'll wear. Oroa dig inte om de kläder du ska ha på dig. Do not worry about the food that you'll eat. Oroa dig inte över den mat du ska äta. Do not worry about your drink. Oroa dig inte för vad du ska dricka. God has seen ahead. Gud vet framtiden. God has seen your needs already. Han har sett dina behov. And because he has unlimited resources. Så han har obegränsat med resurser. And because he's a good father. Att han är en god fader. It is available for you. Så finns det tillgängligt för dig. Kalle would have said that I'm a church pastor in London. Kalle beskriver mig som en pastor i England. And the story of me coming to where I am is a story of God's provision. Och om man skulle ta berättelsen om hur jag kommit dit jag är, så är det en berättelse om hur Gud har försett. Because it's not just that God will provide things and stuff for us. Det handlar inte bara om att Gud ska förse oss med nya saker. He will also provide opportunities. Han kommer också ge oss möjligheter. And he will provide places for us to be. Han kommer erbjuda oss platser för oss att vara på. When I first met with Paul, who I travel with today, När jag första gången träffade Paul, there was no space for me in the church. så fanns det ingen plats för mig i kyrkan, hans kyrka. Once we agreed that we might be able to work together, När vi först kom överens om att vi kanske kan arbeta tillsammans, there was no money for me to come to the church. så fanns det inga pengar för mig att komma till kyrkan. Once there had miraculously been some money made available, När helt plötsligt på ett mirakulöst sätt pengar fanns, there wouldn't have been anywhere for me to live. så fanns det ingen plats för mig att bo. But God saw ahead. Men Gud såg framtiden. Han visste om framtiden. And he wanted me in a particular place, Han ville ha mig på en speciell plats. at a particular time. I en speciell tid. If we had more time, Om vi har mer tid, we could talk about so many more areas where a kingdom perspective matters. så kan vi ta massor olika områden i våra liv där vi behöver ett Guds rikes perspektiv. We could talk about our decisions. Vi kan tala om våra val. We could talk about our Vi relationships. kan tala om vår relation till andra människor. We could talk about our prayers. Vi kan tala om våra böner. We could talk about our attitudes towards Vi kan things. tala om vår attityd We mot could olika talk about saker. our values. Vi kan snacka mot värde. The lens through which we see the world matters. De glasögon vi har på oss, de spelar roll. And sooner or later we need to take those goggles off. Och förr eller senare så behöver vi ta bort de glasögon vi faktiskt har på oss som är osunda. And there are a few things that we can do that will help that. Och det finns några saker som vi kan göra för att ta bort dessa glasögon. Let me ask you this. Låt mig fråga dig detta. What is influencing you at the moment? Vad påverkar dig just nu? Tänk, vad påverkar dig just nu? What are you watching on TV? Vad kollar du på TV? What are you discussing with your friends? Vad snackar du om med dina kompisar? What are you looking at on the internet? Vad kollar du på internet? What are you listening to on with music? Vad lyssnar du på för musik? Please hear me when I say this. Once again. Please hear me. Försök förstå mig nu när jag säger detta. Så lyssna noga. I am not telling you that's bad or wrong. Jag säger inte att det är fel att lyssna på musik eller ha kompisar eller något av det här. Förstår mig rätt? Jag säger inte det. I hope you can understand my heart here. Förstå hjärtat bakom det jag säger just nu. But there are some things that we can choose to take in Men det finns vissa saker som vi kan välja att ta in that are not good for us. som inte är bra för oss. So may I encourage you, think about what you're taking in. Så jag bara uppmuntrar dig där du sitter just nu att tänka på vad matar jag mig själv med. Something else that you might consider when you find yourself in a situation. En annan sak, när du finner dig själv i en viss situation. And like my wounded puppy, Och precis som min skadade valp känsla.
Ja. You know something is wrong. Så vet du att någonting är fel. This will sound silly, Det där kommer låta konstigt, kanske töntigt. but take a large breath. Men andas djupt. If what's going on in your head Om vad som försiggår i ditt huvud just nu is the disaster movie, är någon katastroffilm som spelas upp framför dig, take a breath. ta det lugnt och andas djupt. God, is this true? God, Is this true? Gud, är detta sant? Fråga Gud om den här saken du ser framför dig är sann. It's funny how often he'll answer you. Det är väldigt intressant hur ofta Gud faktiskt svarar oss. But the most important thing we can do with this Det mest viktiga vi kan göra med detta is pray är att be. and ask for God's perspective. Be att vi ska få Guds perspektiv. It is a gift. Det är en gåva. It is something we have to choose to use. Det är något vi måste välja att använda. It's not always easy to relate to one another in a healthy way. Det är inte alltid lätt att relatera till varandra på ett hälsosamt sätt. And Jesus does this really difficult thing. He asks us to love our enemies. Jesus gör dina svåra saker. Han säger, älska dina fiender. Now that is not, I don't think it's never easy, but it's certainly not possible without his perspective. Det är inte enkelt, men det är absolut inte möjligt om vi inte har Guds perspektiv att älska våra fiender. And that's just one thing he asks. Och det är bara en sak som han ber oss om. So what I would love to do is to ask you to stand. Så jag skulle be mig allesammans stå upp nu. Låtsaslivet fick komma upp på scenen. Och ni som är med i förbundsteam kan gå till sidan just nu. Hämta era tags. Alla förebedjare. What I want you to see is this. Vad jag vill att du ska se är detta. That the kingdom perspective on something gives you hope. Att ett Guds rikes perspektiv ger dig hopp. If you have pain in your body, Om du har smärta i din kropp just nu, the kingdom perspective is that there is healing available. så är Guds rikes perspektivet att det finns läkedom, det finns helande just nu. If there is a burden on your heart, Och det finns en tyngd i ditt hjärta, the kingdom perspective is that God can free you from it. så är Guds rikes perspektivet att Gud kan sätta dig fri. If you come with a need tonight, Om du är här, men på något sätt har något behov, if it's in your body, om det är ditt fysiska, i din kropp, if it's in your heart, om det är ditt hjärta, din känslomässiga liv, själen, or if you know that it is something that you need Jesus to speak to you about, eller du vet något annat som du vet att Gud behöver göra någonting med dig, han behöver tala till dig, then I encourage you, during this worship, there are people available to pray with you. så vill jag uppmana dig om att komma fram till sidorna här med lyser röda lampor. Och där finns det människor som vill be för dig. But may I pray for all of us Och får jag be för er först, innan vi börjar i lovsången? before we worship? Förbönen. So come, Holy Spirit. Så kom helige Ande just nu. I pray you show us the lenses that we're looking through. Jag ber här att du ska visa oss med de glasögon som vi ser allting igenom. I thank you for the good ones, Tackar dig för de bra glasögon som vi har, dina glasögon. and I pray you give us the strength to let go of the not so good ones. Och jag ber här att ge oss styrka att släppa de glasögon som inte är så bra. So I pray you bring revelation, Så jag ber här att du ger uppenbarelse just nu. that you show us now, Att du visar oss nu. and lead us into your truth Och du leder oss in i din sanning. that will give us hope. Och ger oss hopp. Amen. I Jesu namn. Och allt folket sa det. Amen. En applåd tycker jag. Har Gud sagt någonting till dig ikväll just nu, vill ha kommit med något annat behov, så är det som sagt varmt välkommen fram till sidorna här. Där finns det människor som vill be för dig. Under tiden så kommer vi tillbe Gud. Efter en halvtimme, ungefär 20 minuter, så kommer vi öppna upp ett café där nere. Och det finns en möjlighet för oss, eller för dig, att bara fika och ha det gött. Men just nu, fäst din blick på Jesus. Gud, har jag glasögon som är osunda? Hjälp mig från dina glasögon. Så lyft upp Guds namn tillsammans i lovsång.
Så bara den. Vi kommer börja dela lite här. Är det någon annan ledare eller någon annan tonåring som upplever någonting? Finns du här inne och du har ont i ditt knä, så vill jag jättegärna be för dig. Rygg, och det tror jag är den nedre delen av ryggen. Tror jag också på. Att det finns någon här inne som har ont i nedre delen av ryggen. Det finns också någonting med tår. Du har skadat. Jag tror det är vänsterfoten. Dina tår där på den vänster skadade. Jättegärna be för dig. Har någon annan smärta någonstans i kroppen, jättegärna be för dig också. Så du har på någonting att dela. Okay. I think when James was talking about how we see things and their color through the lens. Jag tror att när James talar om hur vi ser saker genom olika glasögon. I think that one of the biggest problems that we have is that some of us have been disappointed. Så är ett väldigt stort problem det att vi ibland har blivit besvikna och vi ser saker genom besvikelsens glasögon. And it'll be in one area. Det är bara ett
några exempel. So we're disappointed about one thing that we're praying for, Vi blir besvikna av en sak som vi till exempel bett för, and now everything is colored by that. och nu är allting som vi ser färgat, hela vårt liv är färgat utav detta. So it's very hard for us to believe that God is good in any area. Så det är väldigt svårt för oss att tro att Gud är god på något sätt överhuvudtaget. And I think that is a specific word for some of you. Och jag tror det är ett specifikt ord till vissa utav er här ikväll. There's something where you feel that God has let you down. Du kan känna att Gud har svikit dig. And so it's really hard to believe that He is good and He wants to give you good things. Så det är väldigt svårt att tro att han är god, han vill ge dig goda gåvor. And if that's you, we would love to pray for you. Och om det är du, välkommen fram. When we're disappointed, what we need to do is acknowledge it. Så när vi är besvikna, vi ska göra det att vi ska igenkänna det. And say, I wanted this, but I didn't get it. Och säga att jag ville ha det här, men fick inte det. But I still believe that you are good. Men jag tror fortfarande här att du är god. And that God can give you good things in the other areas of your life. Och så kan Gud välsigna dig på andra områden i ditt liv. Yes. Så låt oss stå tillsammans, fortsätta tillbe och välkomna fram till sidan. Jag ser änglar
att Jesus är så nära. Jesus är så nära att han går runt här och kramar om er med all sin kärlek ikväll. Allihopa får del av hans kärlek ikväll.